Vi har checkat ut från Panama. Vi befinner oss just nu på Contadora, en av de nordligaste pärlöarna som ligger ungefär 25 distansminuter söder om Panama City. Här förbereder vi oss för vårt livs längsta segling över världens största hav, Stilla havet. Och det är lite pirrigt i magen. Häng med så berättar vi allt i det här avsnittet. Efter nästan 3 veckors kamp mot råttan så vann vi till sist. Vi hade ju provat med allt kan vi säga. Råttfällor, musfällor började vi med. Och sen råttfällor och klistermattor. Och till sist så kände vi att vi var tvungna att ta till gift alltså. Och det är ju stora risker med det. En död råtta som ligger någonstans ombord och ruttnar och luktar illa. Så det var en kamp mot klockan att försöka fånga in den här råttan innan den dog på något konstigt ställe. Och till sist så lyckades vi med det. Hur känns det? Jackpot! Woo! Tisdag kväll, klockan är 22:42. Ja. Nils låg med mig uppe på fördäck och somnade i mitt knä. Men så sa jag har ju haft maraton här i hela dagen egentligen och gått igenom för att kika igenom båten. Alltså försöka hitta råttan i det här skicket just att den kanske inte ens är död än riktigt. Och jag har kollat överallt och största oron har ju varit såklart att den ligger någonstans i något jäkla fack där vi inte ens kommer åt med en borrmaskin alltså nästan. Så jag låg på fördäck med Nils här nu och så kom jag på att det finns ju ett ställe där jag tror att den springer som jag inte har kollat. För att vi har ju matat den på andra sidan i precis samma utrymme. Så den springer liksom emellan där och sen upp här. Råttan har ju liksom bott här uppe i, alltså precis under skarndäck alltså. Det är där den har sprungit runt och haft sin access tror jag. Och så hittade jag den där då, liggandes och den andades, men det var precis, den var utslagen. Så jag gick och hämtade ett sånt här järnspett då, som vi grillar med och en sax och såg till att göra det rätt på första försöket. Så det gick ganska fort i alla fall och det gäller att se till att den inte rymmer på sista adrenalinkicken, så det är ganska jag följer med adrenalin istället. Man kanske bara får ett försök. Jag var så jäkla orolig att den skulle hamna någonstans där vi inte får tag på den. Men nu kan vi vet inte om det var en ensam råtta och vi hoppas det. Vi får försöka fortsätta hålla öronen öppna. Låter det här. Men grejen är att i och med att den var slö och nästan dog, var döende själv, så betyder det att den har ätit gift. Den har ätit gift, ja. Och var de två så borde kompisen också ätit gift. Ja, precis. Så att förmodligen är vi i varje fall fria från levande råttor ombord. Ja, och det var en ganska stor råtta ändå. Den var större än jag minns den och jag vet inte om den har vuxit sen den kom ombord. Den har ju varit här och gottat sig ganska länge. Ja. Jag skulle nog säga att kroppen var, vad jag såg, det var ju bara en halv sekund i ögonvrån. Och då kändes det som det kanske var 12-13 centimeter i kroppen när den skuttade upp liksom och gick in bakom liksom väggpanelen. Och nu mätte vi den ju. Ja. Erik. Ja, men Erik pillade upp min rygg bakom den här. Så jag tyckte det kändes som tassar. En råtta! Ja, så nu är det över i alla fall. Vi tror det. Det är vår arbetshypotes nu. Nu är det över. Nu så börjar vi packa tillbaks grejer. Fortfarande inslaget i sån här plastbackar. Vi kommer att fortsätta lyssna och söka efter spår av fler råttor. Men arbetshypotesen är att vi är klara nu här och kan påbörja och handla frukt och grönt och checka ut. Och det var ju någonstans först när vi hade fångat råttan och visste att vi hade
gjort oss av med den. Och också visste att vi faktiskt har använt gift, så att har vi en till råtta ombord så är den förmodligen också död. Det var först då vi kände att men nu kan vi börja våga ställa tillbaka saker på sin ordinarie plats igen och inte ha allt förvarat i salongen. Så att jag höll på från tidig morgon till sen eftermiddag och försökte återställa allting, få ner allting på sin plats igen och också städa och sanera efter den här råttan. Så att nu känns det ganska fint och fräscht nere i båten. Och den råttan har ju varit överallt. Det är lite obehagligt. Vi ställde ju upp alla de här plastbackarna i salongen för att försöka ha dem på ett ställe där den åtminstone inte får någon ro och hålla på och gnaga sig igenom. Men ändå så har den ju varit på de här och försökt alltså nästan varje kväll eller natt. Så vi körde en ozongenerator omgång. Och den tar ju död på ganska mycket virus och bakterier och sådana saker. Och även möglet då som vi ofta har ett normalt problem med ombord. När det är så här fuktigt. Men det var skönt att köra den ozongeneratorn och veta att vi har tagit död på mycket bakterier och sånt som kan spridas och bli tokigt för oss. Och det som kom ikapp oss också var väl någon form av trötthet efter det här. Vi har bara kört på. Men vi började ju känna att det här var också ganska jobbigt. Det är mycket arbete. Vi har kämpat mot den här råttan mentalt och fysiskt varje dag. Och att stå sen och skrubba hela båten i 35 graders värme var också tufft. Men ja, det känns skönt att det är gjort i alla fall. Okej. Här finns det ju då... De här var ganska trevliga. Ja, precis. Lemon och guava. Det fanns ju pineapple och mango. Ja, men de var rätt... Eller var det den... De var inte så söta. Nej, precis. Nu är vi på sista handlingen här. Vi har en hel kundvagn med grönsaker och nu har vi fått på med lite annat uppe på, men det är färskvaror som är på listan nu. Så nu är det sista handlingen hoppas vi. Och allt verkar finnas här nästan. Vi har frågat efter zucchini, då sprang de in bakom och hämtade. Och vi frågade efter broccoli och då sprang de också in och hämtade. Så att nu har vi nog det mesta vi behöver. Det är torsdag. Vi ska åka hem och försöka steka upp mycket, packa in all mat. Och sen checka ut imorgon. Jag har bokat nu klockan 9 med Stanley. Jag vet inte om Niklas tycker 9 är en bra tid, men vi behöver ju checka ut tidigt på morgonen. Vi är inte sådär morgonbygga alltid, men vi får ställa klockan och åka iväg helt enkelt. Och sen ska vi röra oss ut mot Islas Perlas, Pärlöarna. Är ni redo för Stilla havet? Lite, ja, lite lagom. Vi har mycket mat i alla fall. Mycket mat. Ska vi bara se till att ha lite 30 dagar med spel och legobygge. Ja. Yeah! Undrar om vi skulle kunna svälja den här hela. Ja, det får vi försöka, absolut. Ja, sista sucken nu då här med lite lågsocker läskedryck. Beställer du en XL Uber nu då, älskling? Absolut. Vad bra. Vi behöver det. Eller ska vi lämna de här? Ja, de får nog inte plats. Nu väntar vi på broccolin, den var inte märkt. Sen ska vi betala. Just det, det var så också. Vi var så lyckliga över att vi fick tag på den överhuvudtaget här, så det är inte alltid man hittar saker. Ska Niklas ta jollen till andra sidan? Det är lika bra. Ja, lite av en utmaning idag. Vi har mycket jollar här, svårt att komma till. Så han lägger sig på utsidan så vi kan lasta mat här. Tror ni vi får plats allihopa då? Kanske. Vi får se. Det känns inte som det är så stor skillnad mot en vanlig liksom, veckohandling för oss. God morgon. Idag har vi blivit väckta av en väckarklocka. Det är inte så vanligt, va? Nej, tack och lov. Vi kan nog räkna på våra fingrar hur många gånger vi har ställt klockan de senaste 2 åren. Det är väl när vi ska till flygplatsen och som idag när vi ska checka ut. Så att nu ska vi väcka våra 3 sömntutor också. Alla sover. Inte vana. Klockan är 7
Och vi ska ta oss in i land och checka ut och sen lämna Panama. Och påbörja vårt stora äventyr över Stilla havet. Hur känns det? Ja du, det känns ganska mycket. Ja. Jag drömde mardröm om råttan en natt. Jag hade en nummer 2. Så att... Vem vet? Ja, nu får vi göra oss ordning här och så fortsätter vi utcheckningen. Nu känns det bra att lämna Panama och så ska vi segla över Stilla havet. Vad ser du fram emot då? Det som jag tycker är kul, ja, det är att vi kan få bli redo. Vad tycker du, Nils? Du ska läsa massa bok, har ju du sagt. Ja. Hur många sidor ska du läsa? 20. Per dag? Nej. Idag? Nej. Nej. Jag ska läsa 20. Jag ska läsa 20 per omgång. Per omgång? Inte per dag. Jag ska skriva upp numret om jag inte hinner läsa 20 på en dag. Ska jag skriva upp hur mycket jag har gjort och så vet jag hur mycket jag ska göra mer. Är det tråkigt eller roligt att segla långt? Långtråkigt? Ja, det tycker jag också. Både och. Både och. Ja, det tycker jag men det är jätteroligt. Det är långtråkigt och det är jätteroligt för jag ska få presenter på Stilla havet. Du kommer ju fylla år. Hur många år? 8. 8 år. Så se om vi kan baka någon kaka då kanske då. Det är en fin dag i alla fall. Solen skiner. Än så länge har inte vinden kommit, men den kanske kommer när vi är tillbaka sen och ska hissa segel. Nu ska vi dra mot utcheckningen. Bam, bam, bam. Okej, pappa Niklas är nöjd. Han har äntligen fått ett papper där det står att han är kapten. Kapten! Carl-Johan Niklas. 5 passagerare. Nästa stopp är Nukuhiva. Så här är vårt Sarpe. Ja. Så ett papper på att vi lämnar landet lagligt. Vi har nu 48 timmar på oss att lämna Panama City. Men om vi stannar på öarna och tar några dagar där så är det okej. Vi är in transit. Har vi fått höra nu och det var väl lite som vi misstänkte. Så nu ska vi åka ut mot Islas Perlas och tvätta botten så vi får bra fart på Panama City. Vi har fått 5 pass här med stämplar i. Så att det är allt i sin ordning. Ja, vi kan kolla. Jag brukar alltid dubbelkolla att vi får stämplar in och stämplar ut. För vi har hört historier om folk som har missat ett pass och stämpla. Och då kan man ju få lite problem sen. Så att nu, hörni, är vi redo. Och det var bara 5 passagerare. Det var bara 5 passagerare på pappret. Han tog inte med råttan. Vilken valuta betalar man med i Asien? Asien? Ja. Ska du till Asien? Ja. Nu? Nej, sen. Det är 8000 sjömil dit. Ja, här inne är det helt okej, behaglig temperatur. Men ute nu klockan 9 på morgonen är det riktigt varmt. Så det blir en tuff promenad tillbaka till båten. Men vi ska ju stanna på alla chandlerierna. Ja, få lite aircondition, det blir bra. Ja. Ja, då har vi handlat sista gången på Centro Marino. Det är kanske mest lämpade chandleriet här i Panama City. Vi har ju varit på deras stora affär inne i stan där. Här har de en liten filial, men det är rätt bra ändå. Vad handlade vi mer då, Erik? Vad är det i den andra påsen, Erik? Mat. Ja, baguetter och croissanter på bageriet. Ja, Ja, just det. just det. Gott. Gott. Och nu ska vi tillbaka till båten. Utcheckade och klara. Handlat på bageriet och lite på marinbutiken. Nu är vi redo.
vi halvvägs över Stilla havet? Nej, Va? men nu lämnar vi Panama City och skålar i lite lemonad. Och här ser man silhuetten. Storstan. Och Niklas, har du slängt i fisket eller ska du? Vi är redo. Vi Mamma. seglar fram i full fart här. 2 knop eller? Ja, nästan. Mamma, jag har redan tråkigt. Har du redan tråkigt? Kommer du ihåg vad du sa till mig på däck då? Där uppe? När vi har seglat ett varv runt jorden, vad skulle vi göra då? Segla ett till varv. Nej. Jag ska försöka ta det till Marketas först innan. Men det är ju bra att ni är positiva. Ja. Du saknade... Varför ville du segla ett varv till, Erik? För att jag ville träffa de där pelikanerna en gång till. Ja, när vi seglade ut här så var det fullt med pelikaner. Vi kan gärna segla en gång till om vi kan stanna till i Grekland. Ja, så kan vi äta lite gyros. Ja. Jag och pappa, vi sa ju det att ni medvetet har lämnat några ställen som vi kan upptäcka, eller som ni kan få upptäcka senare. Jag tror det är sant. Kanske. Nu åker fiskelinan i. Har du spänt fast den eller tänker du slänga den i havet? Ja, precis. Vi gör en favorit i repris. Men jag minns fortfarande vad den där gyros-restaurangen i Grekland hette. Den där som vi åt på väldigt ofta. Daltons. Var den god? Ja, vi har flera favoriter längs med vägen. Ja, men nu är det fredag. Klockan är 3 tror jag. Och vi har kastat loss mot Islas Perlas. Får se om vi kommer fram imorgon bitti kanske. Och så får vi se om vi får i fisk. Japp. Ja, vi kom ju hit igår natt kan vi säga, hit till Pärlöarna och vi har inte ens orkat ta oss i land alltså. Så vi är i någon form av utmattningsstadie där vi måste försöka ladda om inför den här stora resan vi har framför oss. Och det var väl det som var liksom hela vår tanke. Vi kommer ut hit, badar lite, skrubbar botten och försöker liksom samla energin igen. Nu hade vi lite otur då när vi badade att det finns någon form av maneter eller någonting som bränner oss. Det syns inte, det är små saker. Så både jag och Nils blev liksom brända av. Så att vi har inte badat så mycket som vi hade hoppats kanske. Men vi hoppas att det kommer fler tillfällen. Vi ska väl in till stranden imorgon kanske och mysa lite. Idag var det åskväder, så ja, ska säga i vanlig ordning, men det är rätt vanligt i den här delen av världen. Och jag passade på då att få skrubba botten. Jag var tvungen att klä på mig, ha kläder på mig då för att undvika de här brännande sakerna, vad det nu än är för någonting. Har du bränt dig? Ja, eller det borde inte vara ett bränn. Det borde vara ett stick. Någonting var i vattnet som gjorde illa dig. Så nu är pappa full. Flera olika ställen samtidigt. Ja. Man får ta det säkert för osäkert. Så det kan vara ett stort eller en massa små. Ja. Så nu fick pappa på sig långärmad och långbyxor och ska ner och tvätta botten. För både jag och Nils blev ju faktiskt lite stuckna, brända, men det gick över för mig efter en halvtimme, så hoppas det gör det för dig med, Nils. Hur känns det? Bra. Man är inte så jättetaggad när det är såna här stingisar i vattnet, men det är ju trist att tappa en knop extra också. Överfarten. Du är duktig. Ja, tack. Ja, vi får se. Nu ska jag känna på det. Det har blivit ganska mycket påväxt av typ någon musslor eller vad det är. Som det verkar. Så vi får se hur svårt det blir att få bort det. Och vi är ju på ett nytt ställe och första natten så vi vill liksom inte heller lämna båten när vi inte riktigt vet hur det beter sig här runt omkring. För vi har märkt att vi ligger liksom på ett håll och alla andra båtar ligger på ett annat håll. Så att det är inte bara vinden som styr hur båten ligger här som vi är vana med, utan det är strömmen, och det är en ganska kraftig ström. Ja. Du kände ju av det när du var nere och skrubbade båten. Ja men absolut. Den kom bakifrån. Alltså vi låg och backade genom strömmen.
på vinden. Men det lustiga var ju då att igår kväll när vi kom och skulle kasta ankar här så fick vi ju hjälp då, för vi är här med några bodybåtar som man kan kalla dem. Och fick hjälp om att kasta ankaret här strax bakom oss där är det en liten sandfläck och lite grundare, och sen kan ni, vi har 30 meter kätting ute, okej, gör det ni också, fine, så här. Och då, vi låg jättefint, och sen helt plötsligt så låg vi och stångades med dem nästan, alltså vi kolliderade inte, men det var nästan, det var inte långt bort, mindre än en båtlängd kvar. Och vi har ju försökt fundera på varför det kan bli så här, och vi ser ju det nu, vi ligger lite olika, men vi är ju den största, tyngsta båten, så förmodligen så påverkar, alltså strömmen kan inte förflytta oss på samma sätt som den förflyttar de här lite mindre 40-fotsbåtarna. Så att det kan ju vara det som gör skillnaden. Ja, vem vet. Men klart är i alla fall att våran båt och de andra båtarna låg helt olika. Både på ankaret och i förhållande till vinden. De låg tvärs oss, så att säga. Så att, och då funkar inte de här normala antagandena om hur man ska ankra för att inte kollidera med varandra. Man utgår ifrån att alla båtar har samma vind och samma ström och hamnar på samma sätt på ett ungefär. Sen kan de pendla lite fram och tillbaks, men det är ändå någonstans ganska lätt att säga bu eller bä om det är en bra ankring eller inte. Och när vi ändå pratar om vinden så kan vi prata lite om gårdagens segling hit också då. För det är ju så, vi kollar alltid på hur prognosen ser ut, och det såg ut som att vi skulle få vinden nästan vid ryggen och ganska bra segling skulle komma framåt eftermiddagen, kvällen. Vi trodde vi skulle vara framme på natten. Vi var medvetna om att vi kommer nog komma fram när det är mörkt. Men vinden har inte varit enligt prognos. Det har varit ganska svårt. Vi hade en rak motvind istället mot slutet. Och det är väl någonting som lite grann verkar vara vanligt här då i Panamabukten, att alltså windy alltså väderleksprognosen säger en sak, men det är väl många gånger ganska långt från sanningen. Som sagt, vi skulle få läns hela kvällen igår, men istället blev det kryss. Vinkel då. Så att så det spökar ju till lite grann med vårat med hur vi håller uppsikt över väderfönster för att ta oss härifrån sen. Att vi kan inte riktigt räkna med att prognosen stämmer så särskilt bra. Och det är väl det som är det svåra. Vi får väl bara någonstans känna efter när vi är redo. Vi tror det tar kanske 3-4 dagar innan vi får lite energi igen och har lugnat ner oss och känner oss redo. Och det är som du säger, vi kommer inte hitta det perfekta väderfönstret. Nej. Vi hoppas bara att vi får vind så att vi kan segla ut. Och sen så får det väl bli kryss då i 3-4 dagar om det skulle vara så. Och allt annat än kryss är väl egentligen bara positivt då, kan man väl säga. Ja, men verkligen. Men vi räknar inte egentligen med att vi hittar någonting kalas på Windy då, som vi så att säga hänger på, utan vi tar oss nog bara iväg när vi känner oss klara. Och en av våra buddy boats har lämnat Panama City här i morse, så de dyker väl upp snart här Anklingsviken. Vi är totalt 4 båtar som nu planerar att segla mot Franska Polynesien direkt. Inga stopp i Galapagos. Så att förhoppningsvis så kan vi i varje fall lämna med i varje fall någon dags mellanrum om inte alla lämnar exakt samtidigt. Det krävs ju lite samordning och så, men alla har checkat ut och alla gör sig redo nu, så att det vore ju kul om vi kunde ha lite båtar i närheten. Det är alltid en trygghet. Verkligen. Med våra ständiga förseningar så vågar man ju absolut inte hoppas på något sånt. Vi ska också passa på att försöka jaga ett problem i startkretsen för motorn. Alltså, vi har haft lite problem att få igång den de senaste dagarna här. Började egentligen när vi skulle genom Panamakanalen. Men vi får väl se vad vi hittar på den fronten. Nu ska vi passa på att vila upp oss här några dagar och så är det dags sen. Så häng med på det. Kom ihåg att gilla och prenumerera och kommentera våra resa. Kanske någon kul emoji om inte annat. Tack för att ni följer med oss på vårt äventyr. Det betyder otroligt mycket för oss att ha er där som bollplank och stöttepelare när det har varit lite motgångar nu som det har varit de senaste veckorna. Vi är supertacksamma för allt engagemang och allt stöd, och vi gillar verkligen kommentarerna vi får av er. Så jag vill bara rikta ett stort tack till er. Så hörs och syns vi nästa gång. Hej då! Hej då!